Linus Fröberg, en vinst mot AIK. Hur gött var det? Det är klart det är skitgött. Vi har väntat länge på 3 poäng, men jag tycker att vi tar med oss spel. Vi hade de 2 sista perioderna mot Mora där och fortsätter där. Och det är riktigt skönt att se att spelet fungerar när vi kör som vi ska. Liksom. Du spelar fram till 2 av de här 5 målen som ni gör idag. Vad tycker du om din egen insats idag? Jag tycker den är ganska stabil. Tycker vi liksom, som hela laget, att vi krigar bra och vi spelar bra. Vi läser av deras powerplay, det är ganska bra tycker jag. Men sen så jag är nöjd överlag. Ja, du spelar både powerplay och boxplay. Vad trivs du bäst i? Powerplay. Men sen så det är klart det är nästan lika skönt att täcka ett skott liksom, som att göra sista deras mål. För det ger laget lika mycket energi. Så det är bara fördelar med båda två. Något alla kanske inte vet är att din pappa faktiskt stod i AIKs bås för han är tränare. Hur var det? Ja, nej. Jag försöker väl inte tänka så mycket på det, utan jag går in till varje match som att för att vinna och tänker inte så mycket på motståndarna egentligen. Det är klart man tänker på det lite dagen innan så där, men inte på samma dag liksom. Då har man fokus på sitt eget och vad man själv ska göra. Har ni pratat något idag? Nej, vi skrev lycka till varandra innan matchen där, men ingen mer. Vi ska prata nu efter, får vi se vad han säger till mig. Kommer han gratulera dig, tror du? Ja, gratulera vet jag väl inte om han kommer göra. Han kommer väl påpeka lite vad jag spelar och sådär och ge mig lite tips, men ja, det är väl inget mer än det. Nu väntar Västerås borta på torsdag, en svår bortamatch. Vad vill du se från BIK Karlskoga då? Att vi fortsätter som vi har gjort nu de 2 senaste matcherna och verkligen åker skridskor och krigar, för det är där vi står för och där vi ska göra, och då vet vi att då vinner vi matcher. Hur bra trivs du i klubben så här, en tredjedel drygt spelad av säsongen? Skitbra, det kände jag redan på försäsongen att liksom det tog 2 veckor eller något så var man inne i lag, och det kändes verkligen som att man är älskad liksom, och det är absolut den skönaste klubben och gänget jag spelat i. Vad kul att höra, då får jag gratulera och tacka så mycket. Ja, tack själv.